missa inte årets Akito, Chabnisen, söndagen den 31 mars i Assyriska kulturhuset i Södertälje. Ett stjärnpackat Akito-festival med sångarna Ninib Ablahad Lahdo, Orshina Al-Shammas, Pascal Bashir, Bashar Yohanon, Sargon Gauro, Aram Koryakos, Franco Elias och stjärnskotten Mari Eskander. Aktiviteter för barnen börjar klockan 12. Scenprogram pågår mellan 16 till 19. Klassiska Café Husaren i Göteborg. I en atmosfär av antik och historia. Med ett av stans bredaste sortiment av kakor och världens största kanelbulle. Svensk kafékultur när den är som bäst. Klassiska Café Husaren. Hemlagat, hembakat och hemtrevligt. Välkommen till Klassiska Café Husaren i Göteborg. Advokatfirman Steifo. Ett familjeföretag som startades i Göteborg. En allmän praktiserande byrå som erbjuder sina klienter juridiskt biträde inom såväl humanjuridik som affärsjuridik. Specialister inom rättsområden som berör de mindre kommunerna. För kompetent rådgivning och personlig service, kontakta advokatfirman Steifo i Göteborg. Tjena, läget? Läget? Ja, hur är läget? Ja, den frågan är kanske inte alltid så lätt att svara på. Utom för oss på Klippans konstcafé. För här är läget fantastiskt varje dag. Utsikten över inloppet är underbar. Solnedgången bakom Älvsborgsbron oslagbar. Njut också av allt det goda på menyn. A la carte, sallad, lunch, mackor, bullar, kakor och glass. Klippans konstcafé på Banehagsgatan 15. Hur läget är? Fantastiskt! Välkomna till dagens program, kära tittare. Idag har vi med oss en ung man som alla, bokstavligt talat, alla känner till. Och för er som inte känner till honom, ni kommer få lära känna honom idag. Det är inte någon mindre än Gabriel Rasho som är känd för att inte lämna hemmet utan den assyriska flaggan, antingen på kläderna, i bilen eller med sig överhuvudtaget. Idag kommer vi prata lite om tre böcker som han kommer få berätta lite mer om och en, vad kan vi kalla det? Välkommen till programmet, Gabriel. Ja, tack så mycket. Vad kan vi kalla det? Kommer vi gå igenom böckerna som en recension eller? Alltså vi kommer gå igenom böckerna bok för bok som sagt och sen kan vi dra en röd tråd mellan alla de här tre böckerna som sagt och det finns ju paralleller också. Gabriel, vi kan börja med att fråga dig direkt. Vilken bok var det du började läsa först? Faktiskt, jag började läsa Ashurs folk av en ren slump faktiskt. Jag hade ingen så här, tanke om att ta en viss ordning utan jag såg den som var mest attraktiv för mina ögon som sagt. På grund av vad kände på du? På grund av Ashurbanipal, vår assyriska kung. Och därav så heter boken Ashurs folk fast felstavat enligt mig då. Okej. Okay. Det är ju med ASS istället för ASH. Ja. Vad är det rätta tycker du? ASH. ASH, okej. Okay. Vem är den skriven av? Den är skriven av Taina Kantola och Lennart Warring, eller Warring om man vill säga så. Okej. Okay. Vill du berätta lite mer om boken? Vad skulle du säga? Boken handlar mestadels utav de olika förklaringarna och förklaringarna
av karaktärerna av de här olika gudarna som vi assyrier hade eller har. Vilken karaktär Ashur hade, vilken karaktär Ishtar hade, Enlil, Marduk och alla andra som sagt. Mm. Och sen så förklarade den också jättebra. Den här boken rekommenderar jag ganska starkt för att just den här boken handlar mestadels utav vad som hände efter Nineves fall 612 före Kristus. Och många forskare och professorer och författare intresserar sig inte så mycket av vad som hände efter Nineves fall, utan intresserar sig mestadels om hur riket kom till och hur den höll igång som sagt, men inte efter att den hade fallit. Men det gör de här två författarna faktiskt. De intresserade sig faktiskt för efterhändelserna. Efterhändelserna. Var det någonting som du innan du läste boken du kände till? Eller var det mer efter boken? Ja, lite halvt faktiskt. Alltså, självklart en bok den kompletterar ens inre kunskap som man redan har haft. Mm. Den putsar till kanterna så man blir liksom man blir komplett på något sätt fast ändå inte. Utan våran assyriska historia har inget slut. Nej. Och du nämnde ju precis att många forskare och lärare och så inte är så intresserade efter Nineve-fallet. Utan de är mer intresserade av det som pågick tidigare. Ja, exakt. Skulle du rekommendera den här boken till just dem också? Jag skulle rekommendera den här boken just till de som inte är så intresserade utav utav vad som hände efter Nineves fall 612 före Kristus. Det är bara för att det är en sån rörig historia. Så antingen så har man inte orken till att till exempel ta reda på vad som hände assyrierna efteråt. Men det gör dessa två underbara författare faktiskt som kompletterar assyriernas historia faktiskt. Mm. Och jag kan säga så här att det finns en kapitel som beskriver den assyriska guldåldern, men egentligen så, egentligen så heter den den arabiska guldåldern för att araberna just då hade ingen litteratur. De hade ingen poesi, de hade i princip ingenting eftersom det var ett nomadfolk som kom från den arabiska halvön och då behövde de översättare från grekiska till arabiska och just våra lärda assyrier då var en koppling som var inom kyrkan som kunde grekiska, som kunde översätta från grekiska till arabiska. Men först måste de ha översatt från grekiska till klassisk syriska som är en form av assyriska till arabiska för att det är skillnad på grekiska och arabiska. Det finns ju också en kulturell aspekt i själva språket också. Så man måste kunna överföra det. För att arabiskan kommer ju från assyriska. Mm. Och då måste man kunna översätta först från grekiska till klassisk syriska till arabiska. Till arabiska. Och är allt det där, alltså har de beskrivit det på det viset ja, i boken? Faktiskt, de har beskrivit det jätte ordagrant. Mm. Jag visste inte om det här faktiskt. Så det är just därför jag säger att den kompletterade min kunskap. Okay. Är den svår att förstå eller skulle du säga att... vad skulle du säga? Är den svår Nej, att förstå och svår att läsa? Den är inte svår att förstå överhuvudtaget. Mm. Kanske så är den svår att förstå just i den delen där man förklarar de olika gudarnas karaktärer. Mm. För att man måste nog ha en viss mentalitet för att kunna förstå det. Och hur menar du exakt med mentalitet? Är det där religionen kommer in i bilden? Nej, inte religion. Det handlar mer om vart man kommer ifrån. Okej. Okay. Asatron har en viss mentalitet. Den assyriska tron har en annan mentalitet. Aztekerna har en annan mentalitet. Det är just den här att man måste nog sätta sig in och förstå assyriernas mentalitet just då eller så är man själv en assyrier. Okej, okay, så man bildar alltså en sorts film och video i huvudet medan... Ja, typ som en uppfattning som kan en man uppfattning. Säga. Ja. Och jag vet inte om det är din favoritdel i boken eller har du en annan speciell favoritkapitel eller del i boken som du skulle vilja prata mer om? Eftersom den kompletterade mig, alltså rent kunskapsmässigt,
så tycker jag att hela boken är en favorit. Men om jag var ändå tvungen att välja, så skulle jag nog välja den här med de olika gudarnas karaktärer. Karaktärer. Faktiskt. För det var, du kände ju, som du nämnde innan, att det var lite svårt, men att man måste liksom... Ja, alltså jag har ju ändå kunnat läsa denna från en icke-assyriska ögon. Mm. Och då var det liksom så här, det här skulle låta konstigt i någon annans öron. Mm. Skulle du rekommendera den här boken då? Säg till mig, jag har denna bok, men jag har faktiskt inte börjat läsa den ännu. Vad skulle du säga? Till vem skulle du rekommendera? Olika generationer, olika åldrar, professorer, lärare... Alltså den här boken är ju till för alla såklart, alltså alla får ju öppna den och börja läsa och intressera sig. Men jag skulle rekommendera denna bok till våra yngre faktiskt, de nya assyrierna. De nya assyrierna. Och alltså grejen är så här med böcker. Mm. För mig i början så var det liksom att de var mer som ett samlarobjekt, för att de handlade just om mitt folk. Mm. Och att de hade just en bild på en av våra assyriska kungar. Mm. Men sen så fick jag bara för mig, alltså de ligger ju bara där och dammar. Öppna dem, börja läsa. Och då var det liksom så att när jag väl började öppna en bok, så öppnade jag en annan, och en tredje, och en fjärde. Och hur lång tid tog det för dig att läsa klart den där boken? Inte lång tid alls. Alltså jag, Asjos folk brukar jag läsa när jag är på väg till jobbet och tillbaka till jobbet. Och även när jag är på väg till mina vänner då. Den här tog, alltså den tog en och en halv vecka, 2 veckor. Mm. Så det är inte mycket alls. Nej. Och en liten koppling tänkte jag, om vi drar tillbaka en tråd. Du var i London, i British Museum. Och såg det som det projektet de hade om liksom Ashurbanipal och så. Vad skulle du säga, finns det någon koppling till boken? Någonting du läste innan du såg allting när du åkte till British Museum? Var det någonting som påminde? Ja, det här läste jag om, det här ser jag här. Ja, alltså det fanns ju jättemånga kopplingar såklart. Mm. Men grejen är just Ashurs folk förklarar ordagrant. Mm. Medan i British Museum så finns det bara ett litet plakat där det står kortfattat. Ja. Utan någon helhetsförklaring. Men just den här liksom, den får ju det att gå tillbaka till den tiden. Då det var. Mm. Men i British Museum så fick du se de sakerna du fantiserade om. Så det blev en viss komplettering. Mm. Och det var en otrolig känsla faktiskt. Fick du den här boken? Eller köpte du den? Nej, faktiskt inte. Jag fick den personligen från Taina faktiskt. Mm. Hon var väldigt imponerad av mina frågor och mitt engagemang på ett assyriskt kyrkoläger. Mm. Där hon kom och tillsammans med Afram Jakob. Mm. Och hon föreläste då där och berättade om boken? Både om boken och om oss som folk. Om oss, okej. En sista grej, och du har ju nämnt att hela boken är en favorit. Du kan inte direkt välja just en del. Nej. Men hur känner du och vad tycker du om att det inte är assyrier som har skrivit den här boken? Jag känner mig jättestolt faktiskt. Mm. För att jag är en sån person som är lite halvt kritisk på när jag ser att det är assyrier som har skrivit assyriska böcker. Mm. För att vi assyrier är lite kända för att förstjärna vissa saker och ting och blåsa upp saker och ting som inte ska ens blåsas upp, utan borde vara exakt så som de är. Mm. För det är då som är det vackrast. Att man låter det vara och inte blåser upp det eller förminskar det. Mm. Man bara låter det vara. Mm. Men att just Taina har lagt sin tid och energi, även Lennart, det gör mig otroligt stolt faktiskt. Mm. Otroligt stolt. Vi behöver fler som Taina och Lennart, även som assyrier, som också lägger ner tid och energi, inte bara skriver från vad folk har sagt, vad de har hört, utan lägger ner sig tid och energi på att forska. Forska. Skulle du vilja läsa, om vi säger här, vad kallar man den här sista sidan? Eller blir det första sidan? Alltså den sidan kan man kalla för en sammanfattning, sammanfattning. En viss recension av det hela. Mm. Vi kan läsa lite snabbt bara här vad det står. Också som Gabriel rekommenderar att denna bok kan läsas av verkligen alla.
oavsett. Men han rekommenderar starkt till den yngre generationen, de yngre assyrierna. Så läser vi bara lite snabbt. Vilka var assyrierna, varifrån kom de och hur uppstod de assyriska rikena? Hur levde det vanliga assyriska folket under årtusenden i Mesopotamien? Vad hände efter Nineves fall? I denna bok ges några svar utifrån den senaste forskningens rön och assyriernas urgamla kulturarv belyses från ett annat perspektiv än det traditionella. Där assyrierna enbart anses vara ett av forntidens krigarfolk. Det var bara en kort del jag läste då. Ja. Och en beskrivning som jag förstår, alltså, när jag läste just den meningen, Ashurs folk som också var väldigt kända för att vara krigare. Så den beskrev ju för mig ganska mycket. Ja, men man måste ändå öppna boken. Öppna boken. Ja. Och jag måste bara tillägga en grej också. Ja, ordet Mesopotamien är inte assyriskt. Mm. Utan det är ett grekiskt ord som säger att det är landet mellan de två floderna. Men om man nu ska ta det på riktig gammal assyriska så heter Assyrien Mat Ilo Ashurki. Säg det igen. Mat Ilo Ashurki. Mat Ilo Ashurki. Ja. Det var häftigt. Faktiskt. Det var faktiskt något nytt. Och det stämmer att Mesopotamien är faktiskt ett grekiskt ord. För mig är det fel att använda. Ja, det kan kanske uppfattas som det. Men vad skulle du säga då till författaren Taina och den bortgångne Lennart då om att de använder just Mesopotamien? Är det lättare för folk att förstå? Jag tror att det är ett politiskt term. Politiskt term. Okej. Okay. Eftersom jag inte kan säga till Lennart längre så kan jag inte säga till Taina. Ja, precis. Då går vi vidare och här som ni ser, kära tittare, den heter Ashurs folk och jag tror inte att den är så svår att hitta om man söker på namnet på nätet. Jag tror att man går in på Tigris Press. Ja, det står där, här längst ner. Ja, faktiskt, där kan man beställa hem boken. Precis. Om det nu finns tillgänglig. Ja. Och sen ska vi gå vidare med den andra boken som du har läst. Och varför vi säger andra är för att du var väldigt tydlig med att du ville ha dem staplade på det sättet. För du läste dem i just den ordningen. Exakt. Varför läste du dem i just den ordningen? Bestämde du dig i förväg efter att du var klar med den boken eller gick det? Alltså grejen är, det var bara ett sammanträffande. Jag tog bara en bok. Ja. En bok efter den, en bok efter den. Ja. Och så var det liksom att jag hade tur då. Det var en kronologisk tur i det hela. Så jag tycker verkligen att man bör läsa. Det här är min personliga åsikt. Att man läser först och främst Ashurs folk. Sen läser man inkräktarna. Sen läser man assyrierna. Mm. Och inkräktarna då, skriven av Gabriel Afram. Assyriernas historia i Sverige och... Som vi vet så är Gabriel Afram den första ordföranden för Assyriska riksförbundet här i Sverige när den väl skapades. Och när du läste boken, vad betyder den här rubriken? Vad betyder boken för dig? Vad har namnet med hela grejen att göra? Alltså grejen är först och främst, när jag läser, så läser jag bara inkräkterna Assyriernas historia i Sverige. Och då föll min tanke direkt på fördrivningen av assyrier från våra länder som turkarna, kurderna, araberna. Men sen när jag öppnade boken så blev jag väldigt, väldigt besviken på mitt egna folk. Okej, okay. Så det var absolut inte det det handlade om? Det handlade inte om varken kurder, araber eller turkar. Nej. Och vi går direkt på, har du en favoritdel? Ja, jag har faktiskt... Eller kapitel kanske man säger. Två favoritdelar faktiskt. Mm. Men vi kan ta den första favoriten då. Det är när Gabriela Fram har en föreläsning i Mariekällskolan 1982. Mm. Framför en stor skara folk. Och det är ett tal som berör mig varje gång jag läser upp det. Jag får både en tår i halsen som är svår att svälja. Mm. Men även en viss frustration som jag bara vill ta ut men inte kan. Inte kan. Vill du visa oss gärna? Ja, jag kan visa den delen. Det finns bilder
Eller om det finns bilder kan du gärna också... Ja, det finns jättemånga bilder faktiskt. Här kan vi till exempel ta fotot, eller ett klassfoto från Zafaran-klostret. Mm. Som jag kan visa här. Där Gabriel Afram är med som första fotot. Sen kan vi ta också fotot. Det är alltså blandat med både gamla och nya bilder? Nej, inte nya faktiskt. Nej, bara gamla bilder. Den här boken är skriven från hans personliga perspektiv. Okay. Och hans egna historia då. Och här ser vi liksom det första gänget då. Det första syriska gänget. Mm. Alltså inte kriminellt, men jag menar alltså det första så här som... Du vet, grabbarna som umgås och allt där, som även var med i assyriska föreningen faktiskt. Okay. Och just från den här sidan så förklarar de hur splittringen kom till. Vilken, är det ett speciellt kapitel eller är det bara vanligt? Det är ett kapitel som heter Flytten till Södertälje, och det är kapitel 8. Där han beskriver att den första ordföranden för Assyriska föreningen, inte riksförbund, för föreningen, var faktiskt en av de stora omedvetna assyriernas stora familjer liksom. Idag som de så kallade syrianerna. Okej, vad kallar han dem? I boken kallar han dem för förnyarna. Förnyarna. Och så kan du tänka dig liksom att från förnyarna till omedvetna. Mm. Förnyarna betyder att de vet vilka de är, men de vill göra någonting nytt. Och omedvetna betyder att de sover, men de har inte vaknat än och insett att de är assyrier. Mm. Jag har ju då hittat talet då. Ja, har vi en... Ska jag eller du läsa? Eller vad, läs gärna vad du. Tycker du? I den här just delen så typ beskylls han för att vara en spion. Mm. Och det sårar honom såklart, eftersom han är ju en hängiven assyrier som slåss för assyrierna. Finns det en bild som tittarna kan se? Lite? Ja, det här är talet från Marichellskolan 1982. Mm. Och sen talet då. Och det är alltså själv bilden, på bilden, det är Gabriel Afram. Det är Gabriel Afram. Ja. Skriver till mig, författaren håller tal i Mariekällskolan. Så var det. 12 februari 1982. Talet börjar ju så här. Den nation som inte respekterar sina stora män kommer att dö, och den som förnekar sina hjältars dåd kommer att förtrampas. Just bara den meningen förklarar ju liksom splittringen. Ja. De som utnyttjar splittringen och de som inte förstår sig på splittringen. Vilka utnyttjar splittringen? Nämns det i boken? De som utnyttjar splittringen mestadels, det är ju våra prästredskap. Mm. Präster, biskopar, patriarker. Mm. Även kyrkoledare. Kyrkoledare, exakt. Så, och även yttre krafter. Mm. Vilka yttre krafter? Som till exempel Sverige som land såg assyrierna som terrorister. För att Sverige visste inte vad assyrierna var för folk. Okay. Och det enda assyrierna ville i Sverige, det är liksom att bevara kulturen, bevara språket, bevara sin assyriska identitet. Mm. Ingenting annat. Och det Sverige inte förstod sig på, det var Sverige rädda för. Okay. Och det är det även idag med alla folk. Mm. Det som man inte förstår sig på, det är man rädd för. Mm. Och nämns det så tydligt i boken? Det behöver inte benämnas tydligt i boken, utan man förstår ju man själv. Förstår det som man är ju, man blir så exponerad utav det hela tiden via media ute i verkligheten, så man får ju en viss aspekt av det hela. Hur fortsätter själva talet? Talet fortsätter så här. Det är många bland oss som kommer att fråga: vilka är våra stora män vi måste respektera? Andra kommer att fråga: vilka är våra hjältar som förtjänar vår respekt?
Och åter andra kommer att undra vilken väg av dessa herrar lyst upp framför oss för att vi ska skänka dem vår uppskattning. Bara här förklarar han att när det kommer en kämpe för oss assyrier, visst kan man ställa frågor. Ja. Men han förklarar även i talet där han säger att när en kämpe för oss assyrier kommer så sätter vi käppar i dens hjul. Okay. Vi fördriver den, förlöjligar den, trakasserar den. Mm. Till slut, det går så långt att denne kämpas slåga släcks. Jag känner, men sen får du bekräfta, för du har läst boken. Ja. Det är från hans egna perspektiv han skriver den här boken, vad han har gått igenom och har sett. Exakt. Tror du, eller vet du, om den förklarar vad han fick gå igenom? Hur han blev sviken? Alltså, han blev sviken på många plan liksom. Mm. Och liksom det här med splittringen, alltså incidenten, ja, hur det kom till. Det var ju liksom att Assyriska föreningens första ordförande Dora, som sagt en av de stora syrianernas namn, familjenamn om jag vill tillägga, kom i problem med polisen. Och det var hans son som kom i problem med polisen, och han gick in emellan också. Mm. Så att det blev som våld mot tjänsteman. Mm. Och såklart som en förening, spelar ingen roll, förening, riksstyrelse, någonting sånt, något parti, de vill inte ha med kriminella att göra. För att respekterar man sånt så blir det som en rutin. Då blir det mer som ett okej. Okay. Och då tog de i Assyriska föreningen stånd emot detta. Mm. Och uteslöt ordföranden. Och du vet, vi assyrier, när någonting går emot oss. Mm. När vi känner till exempel att ja, men ni har skämt ut mig. Mm. Då blir det som att säga, ja, men vänta ni bara så kommer jag göra någonting emot er. Som en utmaning. Inte som en utmaning, som ett på ett, öga för öga, tand för tand. Mm. Och så var det så. De som tänkte likadant som den uteslutande ordföranden gick med honom. Och de som valde att stanna kvar stannade kvar med Gabriella fram. Och där skedde splittringen. Sakta men säkert. Och hur de yttre krafterna spelade in var på grund av att just syrianerna vid den tiden, även kallade förnyarna i hans bok, var inte politiskt aktiva. Nej. De var inte aktiva på något plan överhuvudtaget. Men det var assyrierna. Vilka då? Assyrierna var ju aktiva inom politiken. Ja. Jag kommer till det sen. Ja. Just därför hade de yttre krafterna mycket enklare påverkan på dem. För då tänkte syrianerna, ja, men shit, de här håller med oss. Då betyder det att vi har rätt. Okej. Okay. För att de var inte så kunniga, utan de yttre krafterna tjänade på splittringen. Och då var det enklare att styra de som inte hade någonting med saken att göra. Mm. Utan var precis som vilken bricka som helst. Mm. Men det är inte lika lätt att kunna styra assyrier, för att assyrier var ju halvt politiskt inblandade. Visst, det var saker och ting var. De var inte så lätta att styra. Det är just därifrån också där Sverige beskyllde oss assyrier för att vara terrorister. Okej, okay, för de förstod sig inte. Nej, för varför? Mm. För de kunde inte styra oss. De kunde inte, okej. Okay. Vad sa vi? Finns det en annan del du skulle vilja upplysa? Jag tror jag tog alla de här delarna. Denna som du tycker är... Ja, och så finns det faktiskt en annan del. Den här biskopen Aboudi. Mm. Som var faktiskt från våran sida i början, där han till och med sa i ett tal som min släkting då från Hafo-familjen hade spelat in. Sen så där biskopen säger liksom, när jag säger assyrier så menar jag syrier, och när jag menar syrier så menar jag assyrier. Och så nämner han också att han är stolt över sitt assyriska blod. Mm. Och hur stolt han är att den just rinner i hans ådror. Men sen helt plötsligt från ingenstans så väljer han att vända kappan efter vinden och börja hålla med förnyarna. Ja. Och den spelningen som du pratar om, ja,
eller den splittringen som han också var en del av, om jag förstår rätt. Ja, han var också en del av det. Alltså, han fortsätter ju på själva splittringen eftersom han var ju en kyrkofader. Mm. Och just vid den tiden då, vid 70-80-talet, så var det jätteenkelt att kunna styra folket. De som inte visste bättre kunde lätt styras. Liksom, han kunde ha sagt, men jag såg en flygande gris här om dagen. Ja. De skulle ha trott honom. Ja. Men så var alltså, det kanske är roligt, men tyvärr så är vårt folk för det mesta vid den tiden då analfabeter och inte visste bättre. Nej. För när biskopen sa någonting så kunde det inte vara en lögn. Nej, det förstår du. Jag förstår. Men, men grejen är med Aboudi, det är att Gabriel Afram tillsammans med flera andra konfronterade honom i hans hotellrum där han befann sig. Och då frågade Gabriel Afram, han bara... Vilket årtal pratar vi om? Har du någon aning? Ja, det här är typ slutet av 70-talet. Mm. Slutet av 70-talet, någonstans där. Okay. Kanske tidigt, början av 80-tal. Okay. Någonstans däremellan. Okay. Där Gabriel Afram frågade honom då. Och han bara, Sayyidna, är det här du? Och då menar han inspelningen av rösten? Inspelningen av rösten. Ja. Och då svarade han ja. Och då ställde han en till fråga. Han bara, varför sa du så då? Och varför säger du så nu? Mm. Och då, enligt Gabriel Afram, så var det första gången för honom då en biskop, en kyrkofader, sa, jag visste inte bättre. Mm. Och då var det liksom så, då var det en chock för honom också, av att han sa det själv, att det första gången en kyrkofader inte visste sin egna historia. Mm. Eller visste inte någonting alls. För att de har ju ändå målat upp sig om att de är allvetande, att de vet allting. Ja, det här som du nämnde tidigare om att folket lyssnade på allt. Exakt, exakt. Och då sa han, men varför? Mm. Och då sa han, jag visste inte bättre, som sagt. Mm. Och sen när de började, du vet, små argumentera mot varandra. Mm. Och då sa den här biskopen till Gabriel Afram, jag ska säga till församlingen av att härdan efter så är det Gabriel Afram som kommer hålla i gudstjänsten. Sa han sarkastiskt. Ja, det var på ett det var som ett sån i din öga, förstår du? Okay. Och sen då sa Gabriel Afram, han bara, jag behöver varken dig eller din propaganda. Wow. Så det var så gick han ut. Och det nämns i den här boken? Det nämns i den här boken. I den här boken. Vad skulle du säga... Inte än till assyrierna eller en annan generation eller till folk som ska läsa den. Men vad skulle du säga om Gabriel Afram som har tagit sig tiden och skrivit så detaljerat, så djupt om vad som egentligen hände med honom och splittringen och allt det som vi egentligen än idag går runt och tänker på? Alltså, vad har du att säga till just Gabriel Afram? Alltså det jag har att säga till Gabriel Afram, kämpa på vidare. Mm. Din historia är inte slut än. Din kunskap är inte slut än. Som sagt, till och med en kyrkofader visste inte bättre. Men du vet så mycket mer. Så fortsätt med det du gör. Mm. Och som sagt, en grej till jag måste tillägga om just de här med kyrkofäderna. Det är att när de lägger ner sin näsa i blöt i det politiska så gräver de våra gravar. De kanske inte gräver sina gravar. Men de går över våra gravar. Så jag har en grej att säga till dem. Det är att ni kan få behålla korset. Och så låter ni oss ta hand om svärdet. Men så fort ni börjar att omvandla korset till ett svärd. Då börjar ni skära er. Varför? För ni är inte vana av att hålla ett svärd. Mm. Är det ditt meddelande? Eller? Det här är mitt meddelande till kyrkofäderna som lägger sin näsa i blöt i det politiska. Det enda de ska förmedla är Jesus ord och ingenting annat. Kristendomens lära, ingenting annat. De ska inte lägga sin näsa i blöt någonstans. Det är inte bara inom kyrkofäderna man ser sånt också. Man ser det till och med i de andra religionerna också. Av att just att religionen sätter sin näsa i blöt i det politiska. Och det är stort fel. Mm. Ni kyrkofäder, ni ska vara fria från synd.
Men direkt när ni sätter näsan i blöt er politiska, då sätter ni synden på er själva. För att all politik är lögn. Det finns inga politiker som talar ren sanning. Alla politiker är lögnare, mer eller mindre. Det var det du säger. Just därför, korset till er, svärdet till oss. När du säger till oss. Till oss assyrier. Till oss assyrier. Skulle du säga till oss alla, från äldre till yngre, eller bara specifikt alla? Alla. Alla. Och det var... vi får göra samma sak med den här boken. Vill du eller ska jag läsa lite här bak? Du kan jättegärna få läsa. Som ni ser, den här boken. Och sen vet jag inte, hur fick du tag på den här boken förresten? Faktiskt, jag fick tag på den... Så att vi kan säga till våra kära tittare, ni kan söka på det här namnet och kolla om den finns tillgänglig för att köpa. Eller om man kanske själv kan komma i kontakt med Gabriel Afram och så har han svaret på om de finns tillgängliga än idag. Jag vet faktiskt inte hur jag fick den faktiskt. Jag bara hade den hemma. Sen historien bakom hur jag fick tag i den, det kommer inte jag ihåg faktiskt. Nej. Men då läser vi lite. Och sen läser vi från Hyodo-redaktionen. Där det står skrivet: Gabriel Aframs stämma må ha tystnat i etern, men hans röst hörs klart och tydligt genom de böcker han fortsätter att producera. Rak och instinktsfull som alltid svarar han på Hyodos frågor. Och den andra är Berolin Deniz. Tack Gabriel Afram för att du lägger din tid, möda och energi på att skriva och diskutera angelägna frågor och idéer. Det här var vad de tyckte och vad de känner gällande den här boken. Och sen så kan jag läsa bara några meningar för att själv förstå vad den här boken egentligen lite mer och mindre handlar om efter att vad Gabriel har berättat. Inkräktarna avslöjar för första gången assyriernas dramatiska historia i Sverige. De första assyrierna kom som kvotflyktingar till Sverige 1967 och etablerade sig i Södertälje. Nu bor där över 30 000 av första, andra, tredje och fjärde generationen. Jag läser en kort bit. Och vi ställer sista frågan då återigen. Hur gammal eller hur ung ska man vara för att läsa den här boken? För att förstå sig på den ordentligt med tanke på vad Gabriel Afram själv gick igenom. Grejen är så här, det beror på vilka vokabulära ordförråd man besitter. För det finns ju ett par ord där som jag inte hade hört talas om, men fick stå upp och veta vad de var. Men just själva, hur ska man säga, innehållet är inte svårt att förstå. Liksom. Jag kan tänka mig att just för de yngre, alltså... inte extremt yngre, men typ de som är i tonåren som sagt, kan ha lite svårt att förstå denna bok på grund av att de har blivit så integrerade och att de inte kommer förstå vissa saker och ting som, det finns ju vissa ordspråk, alltså assyriska ordspråk som inte används längre, som kanske låter konstigt i deras öron. Men jag säger inte att de inte bör läsa den, utan jag skulle bara säga kasta er på boken och öppna en sida och börja läsa. Den är jättespännande. Och då gör vi ännu en... vi fortsätter den röda tråden. Ja. Vad har denna bok för koppling till denna bok? Hur skulle du säga att den kompletterade just din läsning? Och att du tog dig tiden att börja med den och sedan den? Grejerna, det enda kopplingen jag kan komma på just nu, det är att den förklaringen som de två författarna skrev ner i boken besatt inte den kunskapen hos kyrkofäderna. Om en icke-assyrier kunde skriva ner sådana detaljerade saker om oss assyrier, och så kunde inte kyrkofäderna kunna en sån historia om sig själva. Det är den röda tråden. Det är den röda tråden.
Och vi har ju ett ordspråk, men jag vet inte om vi ska ta den efter att vi har pratat om den här boken. Men vi fortsätter vidare. Vi fortsätter vidare som sagt. Och nu håller jag på att rasa ner hela den här. Så, vi fortsätter vidare till en bok, Assyrierna 50 år i Sverige, skriven av Svante Lundgren, som också är, eller icke-assyrier, har varit delaktig i Assyriska riksförbundet. Och Gabriel Rasho här har ju läst den också. Och jag vill jättegärna veta, har den också med den här röda tråden att göra? Att den här blev den tredje boken du läste efter dessa två? Ja. Den här boken har ju jättemånga röda trådar med Gabriel Afrans bok. En med Ashus folk. För att Gabriel Afram skriver ju, Gabriel Afram och Svante Lundgren skriver i princip samma sak i deras böcker, alltså själva inledningen då. Ja. Och Svante, till skillnad från Gabriel Afram, beskriver olika framgångsrika assyrier i sin bok. Mm. Som vilka framgångsrika? Ja, det finns ju olika som sagt. Vi kan ta till exempel Assyria TV:s chefsredaktör Dikran Ero. Och sen har vi också Nino Saho, den bortgångne Nino Saho. Och sen finns det till och med en bild på Socialdemokraternas Yilmaz Karimo och Boel Godner. Hon är inte assyrier. Nej, hon är inte assyrier. Vi kan säga att hon är Södertäljes borgmästare. Eller Assyrtälje om man vill säga det så. Sen har vi också om Kjell Jonsson. Som har en låt efter sig. Får vi se den där bilden? Här. Jag ser den bilden. Vad står det? Det var en artikel där, ja, va? Yes. Mm. Där det står behandlingen av assyrierna unik i vår flyktingspolitik. Mm. Och just han stod på våran sida när alla andra var emot oss. Mm. Och var det då när Sverige inte förstod vilka vi var? När Sverige inte förstod vilka vi var och när SVT valde att göra ett program som heter Klyftan. Mm. Och där de uteslöt assyriska representanter. Okay. De gjorde ett program om oss som inte var av god syfte när vi inte ens var närvarande. Och sen har vi här har vi också Habib Musa. Mm. Tillsammans med vad jag kallar honom i alla fall, stå upp komikern Josef Chechan. Habib Musa är en av assyrernas ikon vad gäller musik. Mm. För han sjunger inte bara, han komponerar också. Mm. Men jag stoppar dig där faktiskt. Yes. Har du någon favoritlåt? Jag har faktiskt en favoritlåt. Den heter Oh Habibo. Okej, men då kanske vi kan pausa lite och lyssna på den här låten. Vad ja, säger du? Absolut, varför inte? Då tar vi och lyssnar på låten med Habib Musa och Habibo. Rasho, vad säger du? Ska vi säga till våra tittare så att de inte tröttnar, kan du sjunga lite med låten? Eller blir det jobbigt? Nej, inte jobbigt, men jag avstår helst. Okej, okay. Men kan du översätta då lite på svenska? Vad säger Habib Musa? Oh Habibo, Habibo. Alltså, han sjunger Oh Habibo, Habibo, Leket Gusso, Habibo. Det betyder Oh älskling, oh älskling, vart ska du dra min älskling? Ja. Så det är kärlekshistoria? Ja. Månet gusok med sidi och torat lidla lebo. Varför ska du gå ifrån mig och lämna mig utan hjärta? Utan hjärta. Ja. Ja, det var en kort förklaring på vad den assyriska låten egentligen handlar om. Vi får hoppas på att Gabriel Rasho får sjunga lite mer. Om han inte gör det så har vi snart Habib Musa med oss här på stereon. Vi väntar på musiken. Och kära tittare, jag hoppas att ni dansar nu när ni lyssnar på det.
حبيبو ليك تزق حبيبو مونك تزق مسيدي وقت ردت لولبو او حبيبو حبيبو ليك تزق حبيبو مونك تزق مسيدي وقت ردت لولبو لمتد الحمود خلينا مكفيولا تريتينا لولو للسوق ترتلي تريمي حبوت سوعينا قلبك كرمي ورعوته واخل لحمود ميداته قلبك كرمي ورعوته واخل لحمود ميداته للسوق دكتو حمقت لي بدم عيدا تزخ وكتورة تليد بيحو بيدوخ يقدونو علي عينو كيتوانو بودر بيدوخ حيرونو مكتزخ وكتورة تليد بيحو بيدوخ يقدونو ويلو قليبي دلو رحمي وفرش لو قليم الرحمي ليتنو شو دم بيالي مرحمة علي ورحمو تخرق دينا على الطور ودمخينا بين معاري تخرق دينا على الطور ودمخينا بين معاري اسمع مني ولو طورت لي تخوين اخدى الطير تخوين اخدى الطير مكفيولا تريتينا لولو للزوق طورتلي تريمي حبوت سوعينا شغلبك كرمي ورعوتو وكل لحمود نيداتو شغلبك كرمي ورعوتو وكل لحمود نيداتو للزوق دكتو حمقت في بدم عيدا عينوتو بدم Kära tittare, det här var Gabriel Rachos favoritlåt av Habib Musa. Han sjöng lite, men vill inte höja rösten såklart. Men vi fortsätter med den här boken. Ja. Vad har du mer att visa oss? Som sagt, här lägger han nu bilder på olika assyriska framgångsrika personer och även assyriska minnen. Här ser vi till exempel derbyt mellan assyriska FF och syrianska FC där såklart vi vann. Så har vi en bild på en icke-assyrier som heter Göran Marklund. Men eftersom han gjorde sånt intryck hos oss assyrier så ändrar vi hans namn från Göran till Ashur Marklund. Så ni brukade ropa Ashur istället? Ashur, exakt. Och han reagerade på det? Ja, absolut. Han slog sig för bröstet där flaggan alltid fanns varje gång han gjorde mål eller när vi vann. Mm. Och får vi se bilderna? Ja. Jättegärna få se bilderna. Här är de. Där. Och det är alltså, ja där det har vi Ashur Marklund. Ja. Och här har vi den riktiga Ashur då. Passande faktiskt. Faktiskt. Och sen har vi också... Jag ser att det är massa gamla svartvita bilder. Ja, det är gamla massa svartvita bilder som jag inte är så bekant med faktiskt. För det här var innan min tid. Mm. Det var under 80-talet, 85 och 78. Och, ja, det är ganska... Ja, exakt. Här är festival i Tumba. Demonstration i Göteborg. Sommarläger i Hällefors. Mm. Och sen protest mot latiniseringen av assyriska alfabetet i början av 80-talet. Ja, den beskrivs den ganska mycket i boken.
om det här med att den beskrivs mycket i Gabriel Afrans bok. Där hittade vi en röd tråd. Exakt. Så, och sen har vi också en av våra framgångsrika politiker då, Robert Hanna, som hela tiden slåss och kämpar för den assyriska frågan. Från Liberalerna? Ja, från Liberalerna. Alltså, jag har inte koll på sånt. Jag vet bara att han assyrier, han slåss för oss och det räcker för mig. Ja. Om man nu tillhör den ena eller den andra, vilken färgkombination, jag bryr mig inte. Robert Hanna är riksdagsledamot för Liberalerna. Ja, så. Tack. Och sen har vi också en bild som är väldigt omtalad och kommer vara för evigt känd. Där Augin Kurt Haninke intervjuar Stefan Löfven just då när han var i opposition. Där, ja, jag vet inte, du kan få fortsätta eftersom det är just det, din... Ja, är det den där löftet dök upp? Och där som vi ser, ja precis, och det är ju väldigt omtalat, speciellt när det var under valet, där Stefan Löfven lovade assyrierna att erkänna folkmordet Seyfo ifall han skulle få ta över makten. Vilket fyra år senare tyvärr inte gick igenom för att han inte höll sitt ord. Och den bilden tyckte jag, eller de här två sidorna, vilka då? Tänker jag svart och vitt på den som talade sanningen och den som Jaha, du menar kämpar så? För oss. För jag försöker hitta en röd tråd. Grejen är, visst, båda är politiker, men med den ena talar mer sanning än den andra, så kan vi säga. Här ser vi sanningen och här ser vi lögnen. Det är ju liksom, så här ser lögnen ut. För de som redan vet om det. Sen kan ni, bortsett från just om, det här, om de här böckerna, ni kommer kanske undra just vad den här bilden är. Några kanske har missat, men vi har sänt ganska många program. Just den delen där Augin, Kurt, faktiskt intervjuar Stefan Löfven. Och du kan se den, det är bara att söka på Astoria TV för att se just hur Stefan Löfven lovade men inte höll sitt löfte. Men nu fortsätter vi med böckerna. Ja, och sen har vi en skärmdump som den heter egentligen. Men författaren skriver skärmavbild, men det kanske också är rätt. Så ser vi en bild på Caroline då. Ja, där. En skärmdump av Assyria TV då. Och där har vi Andreas från Assyriska riksförbundet. Ja. Yes. Ja, det var intervjun, precis. Exakt. Och sen har vi ju liksom Augin Kurt Haninke i själva personen här i svartvit bild. Ser ut som en av medlemmarna från Beatles. Ja, faktiskt, det tänkte jag också på. Och sen vart det håret tog vägen, det vet vi inte. Ja, men det får du fråga Augin. Ja, sant. Men vad står det exakt? Det står Augin Kurt Haninke i arbete med framkallning av bilder. Och det var just det här med den första hujadon. Aha, finns det bilder? Den första hujadon, den första chefredaktören för hujado är... heter Johanun Qashisho. Och sen Augin höll på mestadels med framkallning av bilder. Och sen har vi också den här Ashurbanipal förlags första assyriska skrivare 1986 som befann sig i Göteborg då. I Göteborg. Ja. Får vi se första bilden på Hujado? Så här ser första bilden av Hujado ut. Det här är den första chefredaktören för Hujado. Det här är alltså, vad kallar man det? Tidning. För, som skapades av det Assyriska riksförbundets Exakt. Tidning. Då. Och sen... Hur känner du, vad tycker du om att Svante Lundgren, som också inte är assyrier, har uppmärksammat och har alla dessa bilder på framgångsrika assyrier, olika evenemang. Ja. Jag tror faktiskt att vi har vårt assyriska arkiv att tacka för. För jag tror att de som just är, hur ska man säga, inte inblandade, men att de, alltså om man vill skriva om någonting så självklart så ska man ändå få tillgång till, till sånt här material. Så vi har vårat assyriska arkiv att tacka och olika privatpersoner som har tagit bilder för just sådana tillfälligheter. Och sen kan jag också visa
våra mest kända syriska spelare som heter Benjamin Bahircioglu. Mm. Som även kallades för Müller efter den tyske landslagsspelaren Gert Müller. Som även hans son Kennedy Bahircioglu spelade för assyriska, fostrades i assyriska men sedan gick över till Hammarby och vann Hammarbys första SM-guld 2001. Jävla bra tag sedan. Ja. Så ja, han har gått sin pappas fotspår faktiskt. Men jag tror faktiskt att om hans pappa befann sig vid den här tiden, ja, då hade han tagit sin son vid hästlängder. Han hade varit mycket, mycket grymmare. och här ser vi assyriska FF 1980. Wow, var det första laget som skapades då? Alltså första truppen, om man säger så. Ja, egentligen inte. 1974 skapades fotbollsklubben. Ja. Och sen hade vi rödgula färger faktiskt, ja, som ett visst annat lag har. Ja, det var ju assyriska FFs första färger. Ja, exakt. Men eftersom förnyarna inte hade råd med matchställ då, alltså fotbollskläder, ja, så fick de låna den av oss. Okej, det kanske därför Svante har valt just orange färg på den här... Man vet inte, det kanske är en blandning på det hela. Exakt. Nej, men det är sant faktiskt. Mm. Så, och sen vart det ju deras färger. Okej. Okay. Så ja, man kan väl ändå säga att andra sidan är som en trasig kopieringsmaskin. Och sen, ja, det var ju liksom... Det är massa bilder. Vi kan inte gå igenom alla. Det är jättemassa bilder. Och här så ser vi också... Jag... Är ingen stor supporter av just kyrkofäder, kyrkan överhuvudtaget. Men det är en som jag respekterar och håller jättevarmt om hjärtat. Vi vill gärna veta och det är fader Nilos Paulus, Kasia Nilos. En sann patriot, men även en sann hängivare till Jesus. Mm. Här är ett bevis av att identitet och religion kan gå hand i hand. Och jag skulle önska att fler vore som Kasia Nilos. Nu låter det ju kanske lite fel, men vilken kyrka tillhör? Han tillhör Östens gamla assyriska kyrka. Mm. Och deras kyrka befinner sig i Botkyrka faktiskt. Mm. Kasia Nilos. Yes, mm. Han... Östens assyriska kyrka då. Exakt, han är en väldigt viktig just... För mig, för att han får mig att inte tappa hoppet om att kyrkofäder kan vara patriotiska. Ja. Varför jag nämner han och ingen annan, det är bara för att jag inte känner någon annan östasyrier som, alltså en östasyrisk präst som är som honom. Mm. Så jag kan inte säga om det finns säkert flera, men han är den enda jag känner. Du känner dig bekväm? Ja, absolut. Mm. Han känner jag mig bekväm för att han räknar mig som en assyrier. Ja. Tyvärr så skrivs det i både inkräktarna och i Svantes bok att just assyrierna från öst har lite svårt att se oss i väst som assyrier. Än idag. Och liksom jag tycker att varför ska det vara så när vi är redan där vi är idag? Ja. Och dock inte alla assyrier, inte alla, absolut inte. Men de flesta liksom, jag tycker att östassyrier bör integreras mer med västassyrier. Mm. För att västassyrier har ingen problem att integreras med östassyrier. Mm. Det är det som är grejen. Det är ingen favorisering här, utan det är ju liksom fakta, det som händer, som jag upplevt, som säkert andra har upplevt. Det är liksom att speciellt i våra kulturer, västassyrierna sjunger både på väst- och östassyriska, på sina fester, på sina bröllop, på dop, alla tillställningar, födelsedagar, medans östassyrier bara sjunger på östasyriska. Tror inte du då det har en koppling till det här med kunskap? För att jag tänker på, det nämns ju ganska mycket om förnyarna, men idag kallar vi dem för de omedvetna. För de sover. Ja, tror du inte att många östasyrier
Inte alla dock, för nej, vi har alla, ju vissa. Absolut. Men tror du att många av dem kanske inte vågar och inte kan? Det handlar inte om att inte våga, utan jag tror det handlar mer om att det här med splittringen har en viss reaktion på det hela. Ja. Och det är att de vet inte om att det finns alltså, assyrier. Mm. Det enda de vet om det är assyrier. Förstår du? Okay. Då blir det så här, okej, okay, alltså själva ordet är inte fel, men vi är fortfarande Azoraj, han är Othoroj. Det finns ingen skillnad mellan varken del med, vi pratar olika dialekter, fortfarande samma språk. Mm. Men jag tycker faktiskt att det står till och med i böckerna där där fanns faktiskt vissa syriska personer, östasyriska personer som blev, inte uteslutna, men som Östersyrien inte brydde sig om. De brydde sig inte om de här som stack ut. Mm, i vilka bok, eller vilken bok nämns det? Den. I den. Mm, mm. Och där vi välkomnade dem. För ja, att vi alla syrier. Men jag, alltså när jag väl vill beteckna väst och öst, då välkomnade väst de här öst som inte blev välkomnade av sina egna. Mm. För att det finns ingen öst och väst egentligen. Det är bara assyrier i grund och botten. Men som sagt, det bör vara ändå någon skillnad, för att den första assyriska föreningen gjordes i Södertälje 1971. Så för östassyrierna kunde det inte ha varit någon miss om att vi är assyrier. Till och med Saddam visste att vi var assyrier. Mm. När han hade vissa tidningsartiklar i hans privata arkiv. Mm. När assyriska FF var på topp just vid den tiden. Ja. Så det är inga missar, utan jag tror det har mestadels med att det här med stammentalitet att göra. Ja, men då kommer vi tillbaka egentligen in i det här med kunskap. Exakt. Och jag har ett så här favorit, vad säger man, ordspråk. Ja, ordspråk. Mening på assyriska, och då precis som du säger, vi alla är assyrier. Ja. Och det här är ju på västassyriska, och jag håller ju på att lära mig. Och vi får se om jag uttalar rätt, så får du rätta mig. Jag ska bara dricka först. Ja. och då tycker jag personligen, på grund av, han har ju beskrivit liksom alla de här böckerna, vi är inte klara än, men jag tar den här meningen. Hano tkare kowe othorojo. Exakt. Så jag sa det rätt. Du sa det rätt, men du har fortfarande det där öst i dig. Det måste jag ha kvar. Det är sant, det är sant. Men den säger alltså, den som läser blir assyrier. Exakt. Och det är det här jag försöker se. Här har vi assyrier som har skrivit den här boken. Ja. Här har vi icke-assyrier och här också icke-assyrier. Ja. Men det är den här känslan av att tror du att de har den här assyriska känslan i sig av att ha skrivit de här böckerna? Ja, det tror jag. För att de känner ju, alltså en människa med samvete skriver om sanningen. Ja. Helt klart. Och som en viss författare och assyriolog, som jag tyvärr inte har någon bok utav honom, som heter Simo Parpola. Mm. Han skrev en mening som får mig att bli så här helt ställd. Det på ett bra sätt. Ja, på ett bra sätt. Det han skriver, jag önskar att jag vore assyrier. Och sen tänker jag liksom på de här omedvetna som väljer att distansera sig från sin assyriska historia och väljer sig att kalla sig för någonting som inte existerar. Och sen kommer en finländare, spelar ingen roll, en främling som skriver att han önskar att han vore assyrier. Mm. Då får du en viss bitterhet i dig. Mm. Då blir du så här, ja, dina egna vill inte, en del av dina egna vill inte ens kalla sig för assyrier. Mm. Och så är det en som är påläst. Det är det här jag menar. Hanot kore kove och thorojo. Den som läser blir assyrier. Mm. Han läste, Simo Parpora läste, han blev assyrier. Mm. Kanske inte till identitet men till själ och hjärta. Precis. Förstår du? Så, och sen de här som inte ens har öppnat en bok som bara lyssnar på kyrkofäderna och säger vi är syrianer. Mm. Nej, vi är arameer. Nej, vi är syrianer arameer. Kom igen. Mm. Men vårt namn har aldrig ändrats. Precis. Aldrig ändrats. Sen dryga 7000 år tillbaka tills nu har den aldrig ändrats. Och vad vill du säga
då gällande exakt det du säger nu, kan de här böckerna beskriva att man läser, alltså att man ska läsa dem, för de beskriver hur man ska förstå våran historia, identitet, namn och språk. Absolut. Är de viktiga? Då alla böcker som är skrivna av sanning är viktiga. Mm. Sen självklart så kommer nu typ tittarna skriva, men nu vet jag att det är sanning. Mm. För jag har läst. Jag behöver inte läsa för att bli assyr, för jag var assyr från början. Mm. Det är ditt meddelande till folk. Exakt. Mm. Och ett till meddelande till folk. Ni får jättegärna läsa om vad ni vill. Mm. Okej? Okay? Lyssna inte på mig. Lyssna inte på dig. Lyssna inte på någon annan. Lyssna på dig själv. Ta upp en bok. Det kanske inte handlar om assyr. Det kanske handlar om andra sidan. Ta upp en bok. Läs. Mm. Läs. Okej. Okay. Gå över vidare till en annan bok som handlar om just oss assyrier. Mm. Läs. Vad känner du? Vad känner du att du är? Vad känner du vart sanningen befinner sig? Mm. Vart är du någonstans? Kunskap är makt. Kunskap är makt. Mm. Men makten kan också missbrukas. Och just, som du gjorde så för nyarna. Och just den här meningarna som jag sa nyss har jag faktiskt tagit från en vän som just befann sig på andra sidan. Oj, ja. Det vill vi gärna höra om. Men började läsa våran historia. Det han sa, det är att arameernas historia hade en början och ett slut. Medan assyriernas historia hade en början utan slut. Mm. Det var något du nämnde innan när du skulle beskriva böckerna. Exakt. En av böckerna. Så, som sagt, lyssna inte på mig, lyssna inte på dig, lyssna inte på någon. Mm. Ta tag saken i dina egna händer. Varför? För då kan ingen säga till dig att du är hjärntvättad, du är manipulerad, du är si, du är så. Mm. Nej, du har tagit på dig själv. Du har tagit reda på dig själv. Precis. Och ingen har påverkat dig. De enda som har påverkat dig, det är när du har ställt värdeskillnad mellan assyrier och syrianer. Mm. Och när du inte får svar, det är då du börjar leta efter dem själv. Och när du väl börjar få svar, den som läser blir assyrier. Exakt. Och en näst sista fråga kanske. Favoritdel i den här boken? Ja, min favoritdel i den där boken, det är liksom... Alltså det är en väldigt... I den positiva benämningen en väldigt ytlig bok. Den beskriver olika personer. Mm. Det är ingen resa så som han har gjort, som Gabriel Afram har gjort. Mm. Utan det är mer en beskrivning av olika assyriska personer. Och samma inledning som Gabriel Afram hade skrev också Svante. Mm. Om hur assyrierna kom till och det här med att Sverige såg oss som terrorister och allt det. Det är samma inledning i början. Men Gabriel Afram har ingen beskrivning av olika framgångsrika assyriska personer. Mm. Men det har Svante. Mm. Om ni ser, alltså ni kanske tänker, ja men det är en väldigt onödig bok. Nej, det är det inte, absolut. Mm. Det är faktiskt en icke-assyrier som har lagt ner sin tid och energi på att skriva just om assyrierna. Så det är definitivt ingen onödig bok. Det är inte så jag vill framföra, utan det är en positiv benämning. Jag tycker att alla de här tre är väldigt viktiga. Jag tycker att Svantes bok är en typ som en del två till Gabriel Aframs bok. Mm. Och alla de, enligt dig som du sa innan, att det var din egna åsikt och från ditt eget perspektiv, att man bör läsa dem i just den här ordningen. Det är min personliga ordning. Ja. Sen får ni läsa hur ni vill. Mm. Liksom, det finns ingen regel på vilken bok man ska läsa först om inte det står 1, 2 och 3. Nej. Absolut. Nu har vi ju gått igenom alla böcker. Vi har inte läst baksidan. Jag läser lite precis som jag gjort med de andra böckerna. Och vad jag vet så här står det Ninue Press. Jag tror att är det där man kanske kan få tag? För ja, denna har du fått personligen från Svante Lundgren som jag ser här. Ja. Sök på nätet, Ninue Press, och så tror jag att det är där ni kan hitta den. Våren 1967 kom den första gruppen assyrier till Sverige.
Under de 50 år som gått sedan dess har assyrierna utvecklats till att idag utgöra en av de största invandrargrupperna i landet. Många av dem är födda i Sverige och helt integrerade. Här. Andra har kommit nyligen på grund av den fortsatta förföljelse de får utstå i sina hemländer. Det här det var en kort del jag läste då. Assyrierna 50 år i Sverige av Svante Lundgren. Den tror jag att ni kan lätt hitta på nätet. Eller om man kan komma i kontakt med själv Svante Lundgren om ni skulle vilja läsa den. Gabriel, har du något mer att säga innan vi avslutar det här programmet? Det finns alltid något mer att säga om just assyrier. Det är just därför det aldrig tar slut. Men jag tror att programmet börjar ta slut som sagt. Nej, men jag tycker att vi har faktiskt har avrundat väldigt bra på ett väldigt professionellt sätt. Som sagt, börja läs. Börja läs. Alltså, det är inte värt. Alltså, ni får göra exakt så som ni vill med era liv. Men jag ser det här till assyrier. Det är inte värt att hela tiden befinna sig framför sin mobil och hålla på med medier som Instagram, Snapchat och allt det där. Ni kan jättegärna göra det, men ha även ett intresse för eran egna historia. Jag har en önskan nu sista sekunderna. Vill du säga det på assyriska? Shma och kulechu. Hatatu kitatu othoroi. Ahna herke biar athe klozim skina bidad htodi. Ahna nothori latna galabe. Galabe wan, bas ude latna galabe. Klozim ahna miskina bidad htodi u jitwina u mamtina i othoro yutho kamuthina. Lobothreina kamuthina. Och klosum stena ahna dmol fina anna i meidan och anna i medua helidan kilmede halu maktab zabneidan galabe, galabe, galabe tovo ju dhati mol fitunni lobas dmito hej barthi, hej abri abri nufqi itawa ameje mishgelu ameje saku uzabnathu ameje i othuru yutho وشرولو دي بريثو يو احنا سملن بريثو لونو شحرينو انو شحرين جنوي اميدون منينا قي مد احنا سملن بريثو قبعي دوبن خدوثينا احنا من احنا عودة احنا قبينا دبينا خدوثي خدا نخروي لازم احنا امتينا او اختاو او زبناو لما دانو شقبعي ودوان وخدوثينا تري مدينو تري مدينو دوي على الخسرة لك مانو لازم توريتو ميني و لويتو مشيحو لك مانو بس تري اي امثو على الخسرة ويدينو على الخسرة لا تاتو قاشي لا تاتو كهني لا تاتو لك لازم سميتو اسو خدا قاشي دميتو اي لو لكو بحتيثو لو لو لما تمشيحوياتو مشيحوياتو ولما اثريها تثريها كيف المسكي اتري امدوناني ام حدودي بس لطريت اودي نثخو دوب ربطر ميم ثثخو بحاي مخا كيف اخدوبت اي نادينو بس كفيشت اثريا بيقامة اثريا وبثر مشيحويا هو خاي مسألة. Tack så jättemycket Gabriel. Det var dina sista ord på assyriska då. Vi har gått igenom alla dessa böcker och som sagt det här är från hans perspektiv och hur han själv har läst dem i den ordningen. Och han nämnde också tidigare att ni får läsa dem i vilken ordning ni vill. Men det var rekommendation och tips från honom hur det kanske är lättare att förstå. Gabriel Rasho, vi får tacka dig jättemycket. Tack för deltagandet och för att du har beskrivit dessa böcker även, inte bara för våra tittare, men jag måste faktiskt säga till mig personligen, för jag har varit intresserad men jag kan lata mig när det kommer till att läsa böcker. Är det läs? Jag lovar, jag ska börja läsa. Och
Tack så jättemycket för ditt deltagande. Tack och jag själv. Hoppas att tack vi själv. Framöver ser dig med assyriska flaggan, precis som du alltid bär på. Exakt. Kära tittare, det här var dagens program med Gabriel Rasha. Och som ni vet, vi kan inte alltid få tag på våra unga assyrier som har talanger på alla möjliga olika sätt. Som nu hade han en egen talang där han själv ville beskriva de här böckerna han har läst. Vi har andra assyrier, unga som är sångare och studerar till kanske vad som helst. Vi kan inte alltid få tag på dem. Vi behöver er hjälp. Ni kan skriva till oss på Facebook, ni kan skriva till oss på Instagram, ni kan skriva personligen till mig på Facebook och rekommendera, och sen så tar vi över därefter och fixar det resterande. Sen har jag ett meddelande till er, kära tittare. Följ oss på Facebook, tryck på like-knappen. Därefter kommer ni alltid få notiser när vi sänder någonting live. För vi får oftast meddelanden om att ni missar och ni har missat och när kan ni se liven. Tryck på like, följ oss på Facebook, följ oss på YouTube, på Twitter och Instagram. Där kan ni se allting. Det här var dagens program. Tack så jättemycket. På återseende och på återhörande. Missa inte årets Akito, Chabnisen, söndagen den 31 mars i Assyriska kulturhuset i Södertälje. Ett stjärnpackat Akito-festival med sångarna Ninib Ablahad Lahdo, Orshina Al-Shammas, Pascal Bashir, Bashar Yohanan, Sargon Gauro, Aram Koryakos, Franco Elias och stjärnskotten Mari Eskander. Aktiviteter för barnen börjar klockan 12. Scenprogram pågår mellan 6...